Jag heter Thomas Stringdahl, driver en arkitektbyrå här i Falkenberg som heter Stringdahl Design. Det här är en ganska unik plats. Det är naturskyddsområden runt omkring med får och kossor, havet nedanför och en liten sandstrand. Fastigheten är en ganska stor fastighet, så friheterna var relativt stora. Och det var verkligen som att börja på ett blankt papper. När man tar sig an ett sånt här projekt så måste man först förstå beställaren. Hur lever de? Hur ska de utnyttja huset? Det kan vara hobbys, hur många ska bo där, sådana saker. Sen får man ta in området, ljus, läge, naturen, allting. Så att det är en spännande, fri process till en början. När jag får fria tyglar så gillar jag ju att utnyttja platsen, kanske sträcka ut huset, stora fönster, takutsprång, så att man verkligen utnyttjar platsen och ser siktlinjer. En stor utmaning är ju läget i och med havet är så nära. Det resulterade i en H-form som passar platsen bra i och med att det är mycket väder, sydvästliga vindar. Och med H-formen så får man en yta vindskyddad och en yta mot havet som är helt fri. Och den centrala delen i H-et är ganska mycket glas, så att man har möjlighet att skjuta upp allting eller stänga för, men man har en genomsikt mellan huskropparna. En stor del i det här huset är ju fönster. Det är stora skjutpartier, stora fasta partier, och hur stora kan man göra dem? Vilka typer av profiler ska man använda? Även färgsättning, ytstruktur i förhållande till skiffert så att det ser snyggt ut tillsammans. Det är många element som ska klaffa helt enkelt. I det här fallet har jag jobbat med en lokal Tjuko-partner, och när det är den här typen av stora fönster så krävs det en duktig partner som har gjort det förr. De här partierna väger ju upp mot kanske en halv ton, ett ton. Och då är det ju stora kranar som man lyfter på plats helt enkelt. Och det ställer höga krav på den som installerar. Är det så att huset ligger nära havet och utsätts för kraftiga vindar så påverkar det val av profiler och system. Nära havet kan också innebära att det utsätts för salt, vilket gör att man måste överväga olika val av ytbehandling. Är det också kraftigt solutsatt under stora delar av dagen, ja då kanske man måste integrera en solskyddslösning ihop med partiet för bästa resultat. Anlitar du eller en arkitekt en lokal Tjuko-partner för ditt projekt, ja då kan man ju sedan räkna med att de enklare finns till hands när du behöver hjälp, har frågor, service eller kanske något justerat. Det är också bra med en lokal Tjuko-partner ur ett hållbarhetsperspektiv. Det kortare avståndet ger givetvis minskade transporter, vilket minskar utsläpp. Och utöver det vill jag även trycka på hållbarhetsaspekten av att använda produkter från Tjuko. Det är inte några slit- och slängprodukter, utan de är tänkta att användas i flera generationer. När det sedan är dags att riva eller byta ut partierna, ja då är de konstruerade på ett sådant sätt att det går att göra så enkelt och optimalt som möjligt, vilket också minskar utsläpp. Hållbarhet i det här projektet har ju varit verkligen försöka få en tidlös design som håller länge. Man lever länge med materialen, man behöver inte byta ut någonting. Och materialen i sig är en bra kvalitet som ska hålla i tiden. Och även det här samarbetet med lokala hantverkare och producenter. När man kommer in i det här huset nu så kan du känna ett lugn, färgsättning, material. Trots att det är ett så stort hus så får man den här lite fritidshuskänslan med naturen utanför, stora fina terrasser, takutsprång. Det är verkligen utsikten som är i fokus, och det har ju varit mitt mål hela tiden. Att ta del av naturen som är omkring. Det är verkligen vackert här ute längs kusten i Falkenberg.